Säg till mig! Okej, det gick rakt i den här fall. Hej dumfist! Ah no! No no no! Hallå YouTube och välkomna tillbaka till Overwatch! Och det är dags för event igen! Det är 2 år sedan som Overwatch släpptes och det firas med ett jättestort event. Alla skins som någonsin har funnits, som till exempel OS-skinnen, som Retribution-skinnen, som julskinnen, som Halloween-skinnen, alla skins som någonsin funnits är nu öppna igen. Så till exempel, min första lootbox som jag fick, fick jag det nya Brigitte-skinnet som ser ut så här. Och det finns så mycket, mycket mer. Till exempel, alla hjältar har nu fått en ny emote så att alla dansar. Och det är rätt nice. Kanske är som kanske lite Fortnite-kopia, men det är väldigt coolt. Och sen så självklart så har de lagt till fler arcades. Så grejen är så här nu, att det här kommer hålla på till den 11 juni, det här eventet. Och den här stora klumpen till vänster, den förändras alltså varje dag. Idag är det med Snowball Offensive, den har gjort en video på förut, för ett halvår sedan under juleventet. Sen så har vi Petra Deathmatch, det är alltså en helt ny bana, det är självklart Deathmatch som ni förstår. Och sen så har vi även fått Deathmatch Competitive som jag har kört 4 matcher på. Och de här, jag vet inte hur det här funkar exakt, men de här verkar som att de är satta i sten, de kommer vara där för alltid. Sen har vi de här två som förändras veckovis. Så det här började alltså i måndags den 21. Var det tisdags? Den 21 i alla fall började det här eventet. Och snart har det ju alltså gått en vecka. Men jag tänkte vi ska visa er lite deathmatch och visa den nya banan. Okej hörni, då kör vi! Let's go! Vi kör Brigitte så ni får se lite mer av det här skinnet som jag pratar om. Petra, den helt nya banan alltså. Det är så att det är en ökenbana. En bana som jag börjar orientera mig på lite nu. I början så var det skitsvårt att hitta på den. Men nu så börjar jag ändå, jag spelat några vändor på den. Så jag vet ändå ungefär hur den funkar. Det är så att den har några sådana här boost plattor här på sidan. Så kan man flyga upp så här. Det är absolut, det största grejen med den här banan är väl det. Att mitt på banan så finns det ett golvet kan gå sönder. Vilket innebär att om till exempel en Pharah hoppar upp här och skjuter ner på golvet där, ni ser att det sprickor i golvet. Då går golvet sönder och det är hål rakt ner och då kan man dö. Och det vill vi inte. Det är inget roligt. Det ska man försöka undvika, men det kan vara svårt att göra det också ibland. Okej. Wee! Aj! Crap. Oh shit! Okay. Det som är risken med att man bara, när man bara faller på den här banan, att man kan helt plötsligt hamna i ett hål. Ah, jag slog dig först ju! Yes! Haha! Don't think so, Hanzo. Genji nere. Det var en till Genji ändå. Nej, han flyttar på sig. Crap. Ja. Vi ska kolla in lite mer av banan. Vi har bara på ett ställe hittills. Vi tar oss in här borta, tänker jag. Här borta. Whoop. Hejsan, Hanzo. Här kan man också vara. Här är hål i marken och lite ruiner och grejer. Här är väldigt trevligt att vara. Rally to me! Okej, det gick rakt i den här fall. Hej, Doomfist! Ah, no! No, no, no! Här kan man också vara. Så den här banan, man är väldigt förvirrad till en början. Sen, efter en stund så lär man sig den. Den är lite större än typ, vad heter Chattanea-banan? Au! Nu. Kommer från olika håll samtidigt här. Alltså det går ändå hyfsat än så länge. Nu börjar vi förlora kills här. Vi förlorar inte kills här. Men vi hamnar efter. Gör vi.
Aj, aj, Hanzo. Aj, Genji. Ja då. Nej, yes! Åh, oh, det kommer Junkrat. Okej, okay, så jag ligger trea med lika mycket som ettan, så det är jämnt alltså. Aj. Nej. Sluta. Slut med det här. Oh, Hanzo. Hopp. Hopp. Där kommer den Junkrat flygandes. Där var Hanzo. Aj. Typiskt. Jag tror han sprang därifrån. Whee! Enemy needs 10 kills to win. Så en Junkrat uppe. Kom ner med dig, din fegis. Kom ner och slåss. Här har vi folk som vill slåss, det är jag det. Doomfist har blivit mer populär att köra på Deathmatch. Jag vet inte varför, men det är väldigt ofta som jag möter en Doomfist i Deathmatch med. Seriöst! Landar på den. Wow. Här ser vi att nu går marken sönder. Nope. Oh, tjena, jag har inte mycket energi. Aj, okej. Det tog en Mercury nytta av. Nej! No, Hanzo! Nej, du tog min kill! Reaper! Varför fastnar jag alltid i de här fällorna för? Där kunde man inte gå. Där kunde man inte gå. Okej. Much better. Hej så. Jag fastnade en till fälla. De är freaking överallt. Okej. Okay. Ah! Det var inte jag som fick honom. Det var en Hanzo som dödade honom. Upp, upp. Det är en McCree här. Oh no, oh no, oh no, he sees me. Ja. I knew it. Han såg mig lång väg där. McCree. Hejsan. Ja. Han visste att jag inte såg den. Lurigt. Ja, ah, lurigt. Jag går in i de här fällarna konstant alltså. Mo. Nej, ja. Men det där är faktiskt då nya banan Petra. Den är väldigt, väldigt bra. Jag tycker den är skön. Den är lagom jobbig. Den har tillräckligt mycket element som påverkar. Man kan till den för banan. Den har en härlig variation liksom. Plus då att i och med detta som sagt så finns det också en Deathmatch Competitive. Där det är både den här Petra-banan och den gamla Chitea. Jag har ingen aning om uttalare. Men ni vet vilken bana jag menar. Den banan som man brukar köra på. Så det är faktiskt allt för den här gången då helt enkelt. Så jag hoppas att alla gillar, kommenterar, subscribar. För Facebook, Twitter, Instagram för mer information när nya videos kommer ut. Och så syns vi helt enkelt nästa gång. Hej då!